fantastisk. Jag älskar Sverige och älskar Skogsröjet. Vi spelar här i 2019, men inte med mittband, men med Avantasia. Var någon som var här? Ja. Ja, fantastisk festival. Inte för stor, inte för liten, bara perfekt. Med bra människor, det gillar vi. Ja. Ja, fantastiskt, tack så mycket. Vi fortsätter här nu, så vi har lite deadline. Vi måste spela några låtar, så vi får spela så många som möjligt innan vi måste ge oss för kväll. Ska vi supa lite sen. Det måste man göra när man är i Sverige. Okej, okay, vi ska köra låten, titellåten från en platta som kom in och var i 2009 tror jag var. Lonely Are the Brave! Spin up! Spin up! Come on! This is just what-
tog mig, jag ropte Skogsmyre, men dess hörde vi Skogsröja. Självklart. Rejmyre, Skogsröja. Fantastisk, ja. Hur mår ni? Mår ni bra? Ja! Okej, tack så mycket. Utan er så blir det ju jättetråkigt. Så. Ja, fantastisk, ja. Jag vet inte om någon fick med sig av det. Lite prolaps här, du vet, veteraner blir fort lite trötta och slitna I konstruktionen. Men han är tillbaks. Starkare än någonsin. All right. En låt från 2006, något som heter Black Song. Ja, vi kan den här.
Scared to run away.
Fantastisk. Vi skal, skal ikke kaste bort tiden her. Vi skal, tok du mitt vatten, du? Jeg ble jettebesvikket. Jeg må se en øl. Ja, vi skal, vi, altså vi bruker å gjøre det når vi spiller, så bruker vi kjøre egne låter, men vi bruker også å kjøre den gamle, fantastiske klassikere som vi elsker å spille, så vi skal gjøre noen sånn, ni hørte jo denne låten med, som vi spiller inn av, Inter Traveler, men den innan som heter Tusketuan, som en gammel Euroheap-låt som jeg elsker, så vi kommer å spille inn den låten på neste, altså vi gjør noen sånne coverplatter innimellom originalplatterne, så vi gjør, den låten kommer å bli, spelade in för nästa heavy rock radio platta. Det är därför vi försöker att göra det på du vet på 70-talet så brukte man alltså testa låtarna på publiken innan man spelade in låtarna. Så det är liksom gamla grejer, gammalt sätt att göra det på. Vi tycker det var kul och vi såg att ni sång med och det var bra så den låten måste ju vi måste göra den låten på platta. Så det är tacket vare er att ni liksom fan, det var kul låt. Det var många låten. Vi kör på det. Så. Ja, så, men vi fortsätter med en låt som vi tycker är kanske en av de största metalhits någonsin. Det är ingen radiohit, men om man tänker liksom en tung, svart metallåt med driv så är det ju bara Black Sabbath som kan det. If you listen to fools, the man! We'll be right back.
vad fan låt. Fan vad låt. Så bara såna låtar, du bara har 20 såna låtar bara kört på helvete. Det blir så, det blir så. Står vi 60 först. 70. Ja, det blir bra. Kör en egen låt från plattan, Duke-plattan. En rockare som någon som heter Storm. Som gillar rock, metal, älskar den här låten. Tjejerna, alltså brudarna, gillar den. Men vi också för den här fantastiskt bra. Inte med originalet, men med saxon-versionen från 80-talet. Så nu kör vi Jorn-versionen. Ride like the wind!
Mens vi kör så... Det var en klassiker, vi kör en till, eller hur? Ta en till. All right. You ready? No. All right. Har vi en som ni kan sjunga med på nu? This is called 747 Strangers in the Night! Come here now!
låt som någon känner. Afterlife, I provide mortal soul is denied. You can run or disguise pathetic man I despise. There's no pain, there are no tears. No!
Fantastisk. Fantastisk publik. Kvällens sista låt. Vi kommer snart på året, så vi måste vara tyvärr, men vi älskar er och fantastiskt att få spela här. Hoppas vi ses igen. Okay, jag ska hylla en stor kung som jag också tog med, som ni också, många av er, de flesta har vuxit upp med. Jag lyst till Ronny James Dio. This is called Rainbow in the Dark! Thank you.
fantastiskt. Nu är det mest fantastiskt.